nu börjar vi. Jag kan säga så här. Vi har samlats här idag, hörni. Vi har samlats här idag. Inte för att mobba mig. Vi har samlats här idag. Westside. Exakt. Tagning 2. Vi har samlats här idag för vi ska äta... Tagning 3. Vi har samlats här idag för att vi ska äta hamburgare. Goda tänkte jag säga. Hamburgare. Då vet man att det är bra burgare. Vi har samlats här idag för att vi ska äta hamburgare och med pommes. Men skit i allt det andra. Vi har samlats här idag för att vi ska testa Lomanders nya såser på flaska. Jag är väldigt ärad att jag får vara med på det här för att jag är ju självutnämnd såsqueen. Alltså alla som vet ju att det är sås med mat. Jag vet. Så det kändes ju väldigt rätt. Och nu har en expert. Du har faktiskt 3 år. En utbildad expert inom sås. Jag vet. Och hon älskar också att slicka upp såserna på fingrarna. Men det har ni sett innan. Så jag tror att ni har 2 varje för det kan vara så att en och annan flaska tar slut. Nej men jag förstår. Det jag verkligen vill höja med de här såserna, jag har faktiskt inte smakat än utan det kommer bli first impressions i den här videon. Men det som är väldigt smidigt är ju att de är på flaska, vilket jag älskar. Alltså jag hatar kladd, jag hatar det här med att skeda och sen liksom bre på den på hamburgaren, utan nu kan du verkligen bara så här designa den direkt, förstår du? 100%. Och de nya smakerna är hamburgardressing, en smakig klassiker med rostad lök och chili. Alltså den här är jag så jävla taggad på. Jättetaggad på den. Det kan jag säga. Och vid dagens avslut så kommer ni alla få med er varsin sås. Får en liten goodie bag. Ja. Det är Westside, pissar inte man annan. Så får med sig hambo på det här. Ta med lite käk. Exakt. Herregud. Andra är delikatess ketchup. Hur intressant låter inte det? Ja. Alltså alla gillar ketchup och man gillar delikatess. Lite man gillar mer allt som är vuxen lyx. fancy smak. Ja men precis. För den här är ketchup med rostad paprika och aubergine. Aubergine? Aubergine, vad säger man? Jag tror det. Det som faktiskt blir väldigt intressant att testa den. Och sen den sista, men absolut inte den minsta, det ska jag säga till er. Det är en barbecue original. En klassisk fyllig barbecue-sås till grill, pulled pork eller som dip. Och jag tänker att vi måste testa alla de här. Och under den här videon så ska vi inte bara testa såser utan vi ska även svara på era problem. För vem är det som är här? Benny Mami. Nej. Jo, det är vem är det som är här? Dr. Phil. Exakt, jag tänkte presentera mig själv. Men jag säger Lavold. Lavold? Ja, jag säger Lavold. Ja, det är gulligare, det låter franskt. Ja. Det är bättre, kör det. Men idag på dagens schema har vi då såserna. Vi har massa pommes där också. Vi har tomat, vi har sallad, vi har halloumi. Vi har biffar med svettig ost. Och vi har gurka, rödlök, friterade blomkålar och sen... Stjärnorna, såsen. Precis. Alltså burgare, jag kan skjuta i alla pålägg men så länge Men det jag kan har sås. Ja, men jag kan inte ens äta burgare om vi inte har sås. Nej. Ja, jag kommer börja med hamburgardressing och sen tror jag nog... Du kör barbecue du. Intressant älskling. BBQ. Oj, en liten... Ett B för Benny. BBB, Bennys barbecue burger. Just. Jag kommer grunda med dressingen för jag känner jag gillar ju allt som är liksom ljus, alltså majobaserat. Det måste ju vara det. Och du gillar sås. Men det här är ju lite, vi ska ju på mellan varje lager sen. Jag håller faktiskt med. Och jag brukar faktiskt, det är därför det är också väldigt bra till sprutflaska. För jag brukar behöva ta lite på varje tugga. Alltså jag är sjuk, spärra in mig med de här. Du, får jag säga en grej? Ska du ha någon mer sås där? Ja, på varje lager, men det är salladsblad. Ja, så du ska blanda såserna här nu tillsammans alla. Det känns som att man antingen går på ketchup-spår eller på barbecue-spåret. Eller process, hur jobbar man? Kör man liksom alla 3? Det känns lite... Oj, barbecue var faktiskt jättegod. Ja, man väljer 2. Eller Och 3 har man till sidesen. jag kan köra barbecue och den till sidesen. Och sen kan man rocka ketchupen och Man kanske går till allt. till början. Alltså jag vill bara säga en grej, jag har blivit rädd för Benny här. Alltså, Halloumi. jag har blivit rädd för honom. Ja, men det är ju alla. Ja, alltså vet du vad just det är något som har hänt med honom sedan han tog över vår podd Instagram. Han är så jävla obehaglig va? Nej men alltså han är vaknar verkligen på natten av att han drömmer och bara kundsupport. Ja! Och vet du, jag vaknade i natt Finns på då. Spotify. Ja, vänta, kolla. Du, Benny, Jag skickar länk på en gång. Tack för supporten. Benny Mari. Nej, alltså verkligen, det har verkligen varit kaos sen John tog över det här jobbet och han har blivit någon helt annan och jag tycker det här är jätteläskigt. Och du vill göra slut. Det är... Jag tror Det här är en annan video. Och break
breakup video. Nästa avsnitt. Du, vill du göra slut med mig? Ja, vänta, kan jag bara få ställa dig en fråga? Kan du undra ibland om Jonas vill göra slut med dig? Varje dag frågar honom. Varför är du så han som mig? Nej. Inte. Men det är klart man kan ifrågasätta varför fan de har valt det här. Ja, det är så äckligt. Men jag brukar säga att det är inte roligare att ha en äcklig frisk fläkt än att ha en tråkig, snygg och fräsch tjej. Ja, vad känner du? För vi är alla en fräscha. Men vänta, vad jag säger om. Ärligt talat, det är väl mycket nice att ha mig som äcklig. Än att ha den här snygga tjejen men som är så fucking tråkig så du tittar på henne varje gång och tänker så här: fy fan vad du är tråkig, kan du sluta öppna käften? Det hade varit roligt. Hallå. Det är så här- Sen tror jag ju ibland också att vi tycker att vi är roligare än vad vi är. Det har ju du också sagt flera gånger. Det säger Jonas också. Han bara, ni är så jobbiga och hetsiga. Vi äggar ju på varandra som fan. Jag vill ägga på varandra. Kan inte du bli kåt i den här videon just? Kanske när man tar första tuggan. Okej, ska vi... Förlåt, det här är så... Förlåt. Vi är dåliga. Ja, ni har redan ätit. Vi har inte ens pratat om first impression. Nej, för jag har väntat på dig innan jag skulle göra det. Jag vet, jag såg. Okej. Jag kan bara säga så här att jag vill ta en tyst minut för den hamburgardressningen. Skål, jag har inte ens fått ta min första tugga. Nej, skål. På gud. Först mer sås då. Du äckliga tjejer. Här, man behöver handskar. Är man riktigt rutinerad så har man handskar när man äter burgare hemma. Men den är smidig. Ja, jag älskar det. Jag älskar det. Det är det här. Det är så lätt att fylla på när det är på flaska också. Kolla. En liten lätt påfyllning bara för en tugga. Jättebra. Den här var faktiskt... Alltså jag var lite rädd och lite skeptisk när du sa liksom paprika och aubergine. För jag tänkte ju att det är tomat vi ska jobba med. Ja. Men den var faktiskt förvånad. Oj. Den var förvånad. Den var jättegod. Den smakar liksom bara... Den smakar inte paprika och aubergine, så kan jag säga. Alltså den här videon, jag blir så stressad. Jag måste samla. Den var så god. Ingenting. Den är så god. Den är så god. Smaka då! Du lyssna. Jag kan säga dock att ni båda är döda och ni spiller här. Josef sa hon bara, ska vi ha mukbang in i vardagsrummet? Nej, in i showroomet sa jag. Det är verkligen ett showroom här inne. Alltså det är så sjukt. Jag är så här, får John vara här inne? Nej. Jag får bara vara här med vuxet sällskap. Och Jag vill bara säga, den som har spilt här är hon. Jag vet, hon spiller ju hela tiden. Men vem är det också som har betalat grejen? Det är okej att spilla om man betalar för det. Men du ska spela på allt. Men du, tycker du att jag har en nick på mig? Nej. Nu kan du droppa en. Droppa en då. Jag kan droppa en nick på dig. Jag kan droppa en. Droppa en på dig. Okej, börja du. För Nej, jag vill att du. Hennes airpods. Nej. Va? Är det annars i dem? Åh för fan vad äckligt det här. Du skulle låna med dem en gång. Alltså romantiken är död. Jag gick och köpte tops. Åh för fan! Har du redan gjort hennes? Alltså det är en... Jag vet inte vad det är, men det är något med mina öron. Alltså jag är ju... Skyller på graviditeten nu. Ja, för jag brukar säga bara, man får mer vatten. Det har jag sagt. Det är så. Vi har ju också redan pratat om hur mycket du ska skylla på bebisen sen. Att du kommer kunna prutta och allt sånt där. Bara på bebisen, det är bebisen. Bajsblöja! Vadå? Ja, nej, vi kan ta upp en rygg. Jag ligger och sover i soffan, tar en sån här eftermiddagsnap. John håller mig på rumpan, du vet, och klappar mig. Vad händer då? Det börjar vibrera. Det Och jag kände, vibrerar. jag bara... Fan, I Johns hand. fan hände här? Ja, exakt. Du förstår ju, i hans hand. Sen gjorde du då så här. Bävnäven! Det hade varit bra. Jag borde nästan ha gjort det. Kommer ni ihåg när man gjorde det? Ja, Bävnäven! hennes sprut var så kraftig att hon vaknade av den. Ja, du Och låg bara så. så. Oj! Gud, och det är det värsta som finns när man ska... I början när man ska vara lite söt och vara så här, man pruttar inte. Men man ska ju vara den här tråkiga tjejen då. Jag är snygg, fortfarande... söt. Nej, är du? Alltså jag har inte pruttat, men han säger ju att jag har pruttat flera Men gånger. ja, vi gör inte sånt ihop. Nej, alltså vi gör just det, vi gör inte sånt ihop. Vi gör inte sånt ihop. Det vill jag verkligen säga, vi bajsar inte ihop, vi pruttar inte ihop. Jag vill inte veta om dina toalettbesök och sånt. Jag måste få berätta min nick på John. Ja, okej. Nu kommer den några verkligen. Alltså boom! Nu kommer den komma tillbaka. Alltså håll i dig kan jag säga, för det här behöver jag stå ut. Jag tror att du kommer ana vad det handlar om med lite ledtrådar nu. Jag behöver stå ut med det här varje dag. Varje dag behöver jag stå ut med det. Och trots att jag säger att jag blir lite äcklad av det. Och säger så här, John, så gör han det fortsatt dagen efter. Vet du vad det Och är? dagen efter. Och dagen efter. Vad är det älskling? Jag borstar tänderna. Nej, Va? Det är väl asfräscht att borsta tänderna? det är inte det. Nej, vad är det då? Det är när John ska kissa.
Och så ibland då när det är mörkt och så orkar du inte stå upp för då är han trött. Nej, Då sätter han sig ner. Kolla, nej. Benny måste steppa in här. Nej men du ska inte säga vad det är för det vill jag avslöja. Det är på kvällen. Okej. När jag går upp och kissar. På natten när jag går upp och kissar på du natten. väcker henne? Nej. Att han sitter ner och kissar? Nej. Han sätter sig ner och kissar. Det är väl mycket fräschare? Kan jag få berätta vad det är? Nej, oftast inte. Det är inte att han sätter sig. Det är att han, varje gång han sätter sig och kissar, så släpps analen lös. Då kommer en brakare på kuppen också samtidigt som han kissar. Och så säger jag varje morgon, John. Exakt så. Men var han öppen dörr typ eller? Ja. För han går in på natten då och kissar. För förutom det så är det ju väldigt fräsch. Doftar alltid gott. Men vadå? En tyst minut bara en gång. Jag gillar ketchup. Ja, men jag säger ju det. Alltså, den var ju verkligen ett wildcard. För när du läste upp kände jag nej. Ja, men den är så god. Alltså den smakar verkligen bara lyxigare ketchup. Den smakar som en riktig så här. Den här kan du bjuda på en fin middag fast det ändå är ketchup. Ja, men det är verkligen så tycker jag. Alltså du har så mycket sås i din burgare så det rinner ut på sidorna. Jag börjar vända ut på munnen. Jag måste dock säga, favoriten är Hamburgardressingen. Vad känner ni? Barbecue också. Men det Ja, barbecue också. Det är det enda som rinner ut ur Den min. var farlig. Men den här hamburgardressingen, den var alltså fantastisk. Den smakar så här riktigt jävla klassisk hamburgardressing. Inga konstigheter utan bara så här klassisk god hamburgardressing. Och fräscha. Och alla på middagen. Alltså allt ifrån Ians ålder. Vänta, håll käft. Vet du vad, nu är det min tur. Hon har tagit alldeles för mycket plats. Jag ska fortsätt. Nej men allt, nej men Ja, snälla. verkligen. Alltså det är så mycket skrik. Den här mukbang, den här är så skrikig. Allt ifrån skulle jag säga Ians ålder till pappas ålder till morfars ålder gillar den här. Alltså det är verkligen ett klassiskt säkert kort kan jag säga. Får jag prata med? Barbecue tyckte jag, det är min nummer 2. Det som är så nice med den här är att den inte har någon bitar i sig. För det kan jag tycka är äckligt med vissa som har så här små bitar. Ja, lökbitar typ. Eller så äckliga inlagda gurkabitar typ. Nej men sluta. Ja. Det här är ju nice lyxigt. Så här får man ju liksom på finrestauranger. Alltså nice, riktigt bra burgarrestauranger menar jag. Vet du vad jag tänker också? Rish, typ. Ja. Men jag kan också tänka sig i sommar typ. Man ska grilla. Ja. Jättebra. Grillat, ni ska ha picknick och typ grilla korv eller hamburgare. Skitsmit också att det är flaska. Och slippa ta med skedar och kladd återigen. Så som bara ketchup på sina korv med bröd. Nej, jag blir typ jätteirriterad. Jag blir provocerad. Alltså, jag blir Jag blir riktigt så provocerad. provocerad. Men jag gillar ju även Jag är just den bostongurka personen. på korvarna. Nej, det är Jonas också. Det är en ick alltså. Jag älskar. Ja, det var i alla fall mina icks. Jag tänker också att John, du ska göra en video där vi har en ick på varandra. Det vore så kul. Ja, eller hur? Men jag vill verkligen säga, alltså, jag vet ju förmodligen vad John har för ix på dig. Men det är kul att se liksom vad du har tillbaka. Ja, faktiskt. Det kan vi göra i nästa mukbang. Gud, det gör vi älskling. Kul. Skoj. Det gör vi. Men nu ska vi faktiskt, innan den här videon är slut nu, så måste vi faktiskt lösa något problem. Just det. Så vi har bara pratat om oss själva igen. Det är mycket roligare. Du bara, jag älskar att prata om mig själv. Okej, jag kommer ta upp ett dilemma här nu. Är ni beredda att vara Dr. Phil och lösa det här? Vi är redo. Jag är dock lite rädd för att vi har suttit och pratat, för jag har ju helt glömt bort att det är liksom varit en kamera. Så jag har ju suttit och alltså, ätit, jag är ju inte vacker när jag äter. Jonas kommer ju få 1, 2, 3 x på mig när han ser den här. Ja, men det är väl videon. Det är väl helt okej om Jonas gör slut snart. Förr eller senare skulle det ju hända. Klara brukar alltid skämta om att hon tycker synd om Jonas. Stackars Jonas. Du tar inte hand om Jonas. Okej, i julas träffade jag en kille och allt kändes sjukt bra. Vi klickade direkt och han hade alla kriterier jag sökte. Sen åkte jag till Thailand i 2 veckor och någonstans på vägen så blev stämningen bara konstig. Vilket kändes av när jag kom hem. Vi sågs och beslutade då att vi bara ska vara kompisar och helt ärligt, det gjorde ont. Men jag tänkte, så får det väl bra. Vi hördes inte på 2 veckor tills vi såg som kompisar igen. Och från min sida var det väl lite flörtigt men inget vi tog upp. Vi skulle ses igen varav han ringer och berättar att han ska flytta utomlands dagen efter. Det tänkte jag och då var det väl meningen att vi inte skulle träffas. Men nu en månad senare sitter jag med en fribiljett till honom och vet inte hur jag ska hantera situationen. Vi har skrivit flörtigt men samtidigt har vi sagt att vi bara är kompisar. Hur fan ska jag agera nu när jag kommer dit? Ska jag åka dit och vara iskall och bara se oss som kompisar eller vad ska jag göra? Alltså jag tycker inte det här är ett problem. Vänta, det var så mycket information. Har hon träffat en kille, har hon bokat en biljett till honom? Så här, nu sammanfattar jag även till er. Det här är en tjej som träffade en kille, de dejtar ett tag, tänkte mig och John, vi dejtar ett tag och sen bara, nej men vi ska nog bara vara vänner. Det kanske är dit vi också kommer. Exakt. Vi fortsätter ses som vänner, men hon känner av, det är inget de säger öppet, men hon känner av att så här, fan det är en flörtig stämning mellan oss.
Så inget de pratar om. Han berättar, jag ska faktiskt åka utomlands och spela fotboll nu så jag kommer åka iväg. Och då bestämmer de gemensamt att hon ska åka och hälsa på honom där. Som kompisar. Som kompisar. Men low-key. Jättekonstigt att de ska hälsa på som kompisar. Hey, stay safe. Det här är ingen vänskapsrelation. Det är inte det. Fast jag börjar känna nästan att han bara vill ha henne där, eller? Han vill ju kunna hålla på med andra när han är där borta. Men han fortfarande, alltså vadå, ni kommer väl ligga när du kommer dit? Innan vi spekulerar, vem sa att de skulle vara kompisar? Han eller hon? När de kom fram till gemensamt stod det. Men det kändes ju som att det var han med tanke på att hon säger det gjorde ont, jag ville inte det typ. Okay. Så det känns som att det var han som tryckte på det och hon typ gick med på det. Eller vad ska hon göra liksom? Men det är den känslan jag får. Hade de hade inte varit tillsammans? Nej, på G. de har ju dejtat. Hon är inte tillsammans på G. På gång. Men på gång med honom liksom. Och nu ska hon åka dit. Får jag säga mitt? Jag tycker inte det här är ett problem. Jag tycker att jag hade åkt dit och sagt så här, fan vet du vad? Jag gillar dig nog mer än en kompis. Tänk dig med älskling. Då hade jag sagt så här, typ, vad gör jag här egentligen? Så hade jag känt. Ja, för det var det jag tänkte säga. Man vågar inte säga sådär. Man vågar inte säga så här. Det vågar jag. Ja, så som du sa på slutet. Men man vågar inte säga så här, du, jag gillar dig mer som en vän alltså. Nej, du Jo, jag har har pratat om det här. Vi är bara kompisar. Ja, jättejobbigt. Men Då hade jag sagt, nej men vänta, då hade jag fortfarande sagt så här, jag vet att vi har pratat om det här, men fortfarande, jag tror nog att jag har inte riktigt släppt tanken på det. Men jag behöver lite mer information. Jag behöver veta premisserna på när hon ska komma dit. Ska de bo i samma, ska de sova i samma säng? Antar det. Kompisar sovit. Och får jag fråga, nu när de är kompisar, har de legat? Eller, för det är ju också... Ja, det är också intressant, men vi får ta båda scenarierna. Om de ligger... Då är de inte kompisar. Nej, det är en KK. Men hon behöver hjälp av oss, ni är ju ingen... Men vad är det hon behöver hjälp med? Hon vet inte vad hon ska göra. Hon är på väg dit och hon är kär. Hon vill lösa situationen. Jag tänker mig bara in i att man kanske inte vågar vara så där öppen och ärlig, alltså som du. För det är så enkelt för folk som har typ en trygg relation och säga så här, men säg bara som du känner. Man bara, det är ganska men jag har alltid blottande. gjort det. Det har jag faktiskt alltid gjort. Men... Läste ett sms jag precis skickade till en annan människa. Det var väldigt ärligt. High risk, high reward. Alltså, om hon vill ha han och ha en chans så kanske hon måste komma clean. Men är han något att ha om han har sagt att han bara vill vara vän med henne? Är han tillräckligt intresserad, undrar jag då? Nej. Nej. Jag får en känsla att han inte är det. Nej, och det är det som gör mig ledsen. Det känns som att han bara vill ha best of both worlds. Han vill kunna resa där och få tjejerna, alltså inte... Han vill kunna hålla på med folk, men sen ändå vill han ha henne kvar. Exakt så får jag med känslan. Då måste hon se sitt värde. Hon måste se sitt värde och det är därför jag menar med att hon måste vara ärlig mot honom. Jag tänkte så här, skit i hur utfallet blir. Skit i om han är så här, men vi har snackat om det här, vi är bara kompisar. Jag vet att vi har snackat om det här, men det gör mig ändå förvirrad att du vill ha mig här. För att jag menar så här, men säg att de inte ligger då är det ju inte... Då är det kompisrelation. Ja, om de inte ligger, då hade jag någon sagt så här. Då får du bara bestämma dig för om du kan vara kompis med honom och släppa det här. Eller inte. För tänk om hon kommer dit och har bäddsoffan. Ja, exakt. Då vet du. Postlaka. Sanning. Hej. Och då får du känna av där under resan om det är värt. Om bäddsoffan är bäddad, då måste du bestämma dig. Kan vi vara vänner eller inte? Ja. Är den inte bäddad, då måste du säga till honom som det är. Då tar du snacket och skiter i om vad han håller på med. Och du vet, du kan inte bli dissad om du inte ser att du blir dissad. Det är mitt motto. Nej. Exakt. Nej, men, du kan inte bli dissad om du tillåter dig själv att bli dissad. Okej, nu jag går på nästa problem. Är ni redo? Nu kör vi. Hur ska man våga älska någon på nytt efter en tidigare väldigt elak och destruktiv partner? Ja men herregud, det här är jag. Det är enkelt. Jaha, oj. Det är enkelt. Jaha, Du måste jobba på dig själv och läka. Ja, men hur gör man det? Ja, Psykolog. Ja, Jag hade sagt, det är bra, gå till terapi. Faktiskt, om man inte har råd med det då? Kan man gå Men det via... finns- fast man kan ju gå via vården. Ja, jag tror inte det är flera år typ. Nej, det gör det inte. Annars finns det en app. Sån här digital vårdappar. 250 per gång tror jag. Är det så? Ja. Det får de nog kolla upp. Kolla upp. Men jag vill dock säga att... Annars finns Benny Malmökuds som supporterar varje dag. Supportera också. Support och psykologi. Hur kan jag supportera er? Man bara, nej, 100%. Okej, jag vill faktiskt säga så här. Det här har verkligen varit jag. Jag har varit i bara destruktiva relationer innan jag träffade John. Och för mig har ju det skadat mig jättemycket och verkligen varit så här. Det har ju bara blivit att jag ännu en gång träffar en dålig kille och ännu en gång träffar en dålig kille, för det är det jag attraherar och det är det hur jag har sett på mitt egna värde liksom.
Men när jag väl liksom satte paus där, gick till psykolog precis som Benny här säger, då började jag laga mig själv. Men det går inte över natt liksom, utan det kommer ta tid. För mig tog det typ 2 år tills jag kände mig helt, tills jag älskade mig själv, tills jag insåg mitt värde, vem jag var och insåg att så här, jag är ju bäst. Förstår du? Och då attraherade jag en bra partner som är trygg i sig själv. Den plingade på, jag tror att det är min byggare. Men Han ska får jag bara säga få snabbt vad byggare. jag tycker hur man ska bygga upp sig själv? För att jag tror att jag inte varit i något sånt destruktivt förhållande, men jag tror man att inte fokusera så mycket på killar och lägga krut på vad killar, alltså att, för det är ofta att folk får bekräftelse av vad killar tycker om en. Att man ska försöka bara fokusera på att vara med vänner som boostar sig själv genom att vara med vänner som lyfter en och inte alltså få stärka sig själv och tänka att man är bra utifrån vad killar tycker om en. Exakt så, och det där är också utifrån vad vänner tycker om en också. För det är verkligen så här att kom på, alltså så här, du måste lära dig att bekräfta dig själv. Du måste lära dig att inte liksom vara beroende, som Jussi säger, av vad en kille ska tycka om dig eller vad en vän ska tycka om dig, utan du ska hela tiden stå tryggt och stadigt i vem du är och vad du är värd. Och sen är det ju klyschigt, men det här med att man varje morgon alltså ska säga till sig själv typ så här, fan vad bra du är, fan vad grym du är, eller komma på en typ komplimang till sig själv varje dag. Till slut så börjar man ju tro på det för att det tar lång tid, men det funkar. Det stämmer ingenting, men till slut börjar man tro på det. Benny, du. Fake it till you make it också. Benny, du Ta inte livet på så stort allvar. Exakt alltså, vad fan gör det om 100 år? Eller nej, det är exakt så. Exakt så, jättebra Jussi. Ja. Vad ska jag göra för att min sambo ska vara mer involverad i hushållsarbetet här hemma? Han är så lat. Kolla inte på mig, jag har ju en kille som gör allting. Ja. Det är jag och Jonas. Jag vet. Alltså jag gör allt och jag känner bara så här. Men story of every girl's life. Självinsikt tack. Nej, vad gör Jonas? Nej, jag vill höra. Vad gör Jonas? Okej, jag lagar mest mat, men han är min souschef. Sen han går med soporna, han går med mina kartonger, han tvättar och sen städar har vi i sig, alltså lite, vi har en robotdammsugare slash när det blir riktigt illa så tar jag in städerska. Exakt. Vi har städerska. Klara lagar mest mat. Benny går med soporna och kartongerna. Jag tror det är det här som provocerar mig mest. Att han inte ger mig det här. För att hade han bara sett mig och sett allt jag gör, då hade inte jag blivit men bara lite acknowledgement. Nej men du vet, så här, för mig är det så här, jag trivs med, nej, jag hörde annat. För mig var det faktiskt så här. Han tar upp från mobilen. Benny ser dig, Benny hör dig. Vem plockar du upp diskmaskinen? Jag. Varje gång. Det gör ja. Så här. Okej, så det var inte så mycket han inte... Vänta nu för fan. Alltså. Vänta, okay. Jag vill säga en grej. Johns grej är att plocka ut diskmaskinen, gå ner med soporna. Plocka in den. Vänta. Städa köket. Yep. Okay. Så, nu är du på hal is vill jag bara säga. Johns uppgifter egentligen är alltid plocka undan i köket när jag har lagat mat. Ta hand om disken, gå ut med soporna. Det John gör. Och ta mina kartonger, ja. Det John gör. Och Benny med min support. Ja, absolut. Det John gör, vill jag bara säga en grej, är att absolut, du går alltid in med soporna. Det är faktiskt, du klagar aldrig på det. Det är du jättebra på. Allt du har sagt nu har jag gjort. Nej, han ställer aldrig undan i köket. Utan han tycker bara att du vet, han ställer undan allt. Man bara, men allt kladd och sånt ligger kvar. Han ställer inte upp på diskbänken. Men jag är så alltså du säger inte till mig för att jag är ju samma. Nej, du är ju jättedålig. Ja, jag är ju samma. Jag och Jonas har ju lite äckligt på, alltså det är inte hela världen. Och du lagar mat. Fast det är ett jättedåligt tips. Hallå, vi ska ju säga hur man ska få dem att göra. Det är inte hela världen. Jo, mitt alternativ är faktiskt, för så här har jag gjort med jobb. Sexterika? Ja, nej, skojar. Vet du vad, jag har ju sagt det. Det kommer inte bli något innan du ger mig. Men jag tycker också att det är bra att ha så här, bara öppen kommunikation, säga det så här, men inte tjata, för det är det som blir problem tror jag. Utan säga det, för nu tänker jag bara hur det är tvärtom. Jonas brukar vara väldigt gullig mot mig när han vill typ att jag ska plocka undan, när han då har tvättat och sen vikt mina kläder och jag inte tar undan mina vikta kläder på typ 5 dagar. Åh gud, det är så otacksamt. Ja, jag vet, det är så sjukt otacksamt. Så då säger han det så här, älskling, det vore kan inte du försöka tänka på så att det skulle göra mig så himla glad om du kunde tänka på att ta den lite oftare. Och då blir jag såhär, gud han gör så mycket. Så om man säger då tvärtom, om du säger till honom, ja, det skulle verkligen betyda så mycket för mig. Det känns som att jag gör ganska mycket och du varken ser det eller Jag vill faktiskt säga att det jag tycker jag har tagit på dig när jag faktiskt har sagt till och varit lite ledsen över det, om vi ska vara seriösa. Det har jag sagt till John att så här,
Jag har inga problem att göra de här grejerna, för jag gör mer i det här, men det kan du säga till mig faktiskt. Ja. Jag har inga problem att göra de här grejerna. Jag kan till och med göra mer. Men jag måste få känna mig sedd, att du ser det jag gör. För annars känns det där, men då har jag inte lust att göra någonting. Då kan du, vet du vad, då kan du tvätta din egen jävla tvätt. Ja, men 100%. Och så känner jag också nu när bebisen kommer, att det är så här, även om jag skulle göra mer, om det nu finns att säga så, vi kommer ju vara ett team, vi ska göra det här tillsammans, men vi säger att så här, nu har jag blivit 10 blöjor, du har bara blivit 2. Ja, det får inte bli så. Det får inte bli så, men det jag tycker är viktigt är att man kommer ihåg att så här, vi gör det här tillsammans och allting, men att man ser den andra. Och att man kan säga det till den andra partnern då, att så här, fan alltså, vad grym du är. Lilla. Typ såhär, gud, jag blev så glad att du hade plockat undan, eller bara såhär, men för då uppmuntrar man. Jag tror killar gillar ju när man uppmuntrar. Och sen komma och vara gullig och lite såhär, älskling, jag såg att du hade gjort det här. Då vill den göra det igen, eller hur? Jag har inte fått den så. Men jag vill bara säga att till exempel när jag går och lägger sig på kvällen, då kan han säga såhär, åh, har du bäddat nytt här? Ja, då blir man ju så glad. Jag bara, ja, det har jag. Du vet, jag gör ju till exempel så här nu. Jag väntar ju med att bädda tills han kommer hem så han ser att jag bäddar. Nej, men du vet att jag... Nej, men det är det att jag står lite arg och så kommer han komma fram och säga så här till mig. Är du arg, älskling? Nej, det är jag inte. Jag är inte arg. Och men sen, om du kunde göra någonting i det här jävla hemmet, det exploderar till slut. Det är exakt så det går till. Ja, jag kan verkligen se det framför. Så mitt tips är att egentligen bara säga ärligt talat, sätt ner foten. Jag tycker man ska säga det med gullig ton. Jag håller med Josef. Jag tror att positiv uppmuntran, killar är lite som hundar på så här, men jag tror att de killar ger dem liksom lite godis eller vad man ska säga och vara så här, nej men så bra. Min kille kollar på andra tjejer, men han säger att jag inte ska tänka på det. Men okej, menar ni typ så här när ni kollar på serier att man kollar han på bara, jag kollar på TV. Eller menar han så här på gatan typ att någon går förbi och han bara... Nej, men jag kan tänka mig då att hon menar typ att de går på gatan, det kommer en tjej med värsta götten och han vänder sig om och bara... Och typ också nästan igen bara låtsas igen bara... Man bara, har du glott färdigt eller? Man sträcker på nacken. Exakt. Men du håller faktiskt inte på så, ärligt talat. Jag har faktiskt aldrig känt att när vi går bredvid varandra att du går och kollar in andra. Men återigen, jag tror man får säga det så här, hur hade du känt om jag hade gjort, alltså om han tycker det är fint att hon gör det tillbaka. Alltså att han ska prata med honom och säga det så här, hallå, jag blir typ lite obekväm när du verkligen stirrar på andra tjejer. Fast jag tycker typ inte, även om han hade varit, även om John var så här, ja du får kolla på vilka du vill. Okej, det är din känsla. Jag är inte bekväm fortfarande med att du kollar andra, så då får han respektera det oavsett vad han känner. Fast det finns kolla och kolla. Ja, verkligen. Alltså, jag och Jonas alltså, var så här, alltså gud shit vad snyggt. Alltså, exakt. Man kan uppmärksamma. Och sen... Ja, exakt. Alltså, ja, för många gånger kan jag och John vara så här, eller jag till dig snarare vara så här, shit vilken röv han hade. Typ. Ja, exakt. Och då kan ju du kolla. Men det är aldrig så att du går och kollar. You have permission to look, han var yes nu. Nej, men det är aldrig så att du disrespektar när det går där. Inte jag heller, aldrig. Nej, alltså vet du vad, där hade jag nog satt ner foten och sagt så här, vet du vad, jag uppskattar inte det, bete dig nu med mig. Sen får det kommer alltid finnas snygga tjejer, det kommer alltid finnas snygga killar också, så det går inte att säga att man inte ska kolla. Men man kan göra det på ett snyggt sätt och man behöver inte kolla när sin partner går bredvid, för det är bara respektlöst tycker jag. Faktiskt. Vad tycker du om Clara hade gått runt och tittat på andra killar? Alltså det är svårt för killar. Det är svårt, jag tror inte jag hade, det är inte samma sak. Jag tror inte det känns inte som att det är samma sak, men det beror på, hade vi gått och du hade bara, då hade Benny varit som Benny mannen satt i foten. Ja, ja, det är jätteobehagligt när han gör det. För som respekt om man nämnt där alltså. Ja, förstår du. Ja, du hör ju. Ja. Han är cool också. Pratar engelska. Ja, vet ni vad? Med det här sagt säger jag tack och hej. Och som sagt, har ni inte testat dem ännu så gör det. Min favorit var hamburgardressingen och barbecue. Vilken var min? Var 1, 2... Delikatessketchup och hamburgardressing. Men alla tre var ju goda, men den här... Ja, hamburgardressingen var fantastisk vill jag bara säga. Men barbecue, skitgod. Ja, gott du säger. Jag trodde jag skulle få något. Ja, nej men absolut. Med det här sagt så säger jag hej då. Paddan ska bara... Ja, hej då då. Jävla går.